Microphone activated. Ja. Ja, den är klar. Ja. Jag dö! Nej, jag sett alla en bil. Ha! Jag har drabbat mig. Det betyder bara en ting. Det var det här folk före oss. Vem då? Gud, hur fan är du då? Gud, ja. Gud, fan som tjej. Du må utföra det. Åh fan. Det var en era buskan. Ett O. Ja, jag satt ut bipoden och vinkade brett. What? Jag träffade den! Nice! What? Vi var vinna ha kallen av som militärkoordinat. Hey, the price. Like a boss. You know, I started off in Brooklyn. My father gave me a small loan of $1 million.